Ja, men välkommen till Orrestaresan. Vi ska på läger med flickorna och pojkarna. Hur mår ni? Bra. Och här är liten. Bra. Är det elitlaget? Nej, blivande kanske, va? Ja. Hallå, prata då, Bianca. Ja, vad säger vi? Läpparna rör sig inte, förhören då. Vad säger du? Vad säger ni där, Lola och Emma? Kan jag också säga. Och väder, vad sa du? Ja, det är bra väder. Ja, ja. Kolla stekarna här, vet du. Ja, jag undrar hur det ska gå. Jag ska få umgås med de här tjejerna. Lycka till dig då, hej, hej, hej. Här har vi Pablo och Ture. Grabbarna. Viktor, Liam och William. Mammorna. Hallå, mems. Hur mår ni? Bra, jättebra. Härligt. Hur mår ni, flickor? Hur mår ni? Bra. Och Bianca Bert. Och här har vi Tilda. Det är gott. Kul. Ja, nu är vi klara. Nej, inte snart. Ture, vart är det för mat? Ture. Hej. Ja, välkommen till Orresta och det rummet som de där tjejerna bor i. Hej Hanna. Hej. Vem var som vann dansbattlet? Jag. Hanna. Var inte jag för dig eller? Nej. Jo. Lyssna på dem. Vem vann dansbattlet? Jag vet inte. Var det du eller Hanna? Hanna. Kolla med i ögonen och säga att det var Hanna eller Dörra. Hanna. Nej, jag var Hanna. Ju bättre. He? Nu Lola, du på min sida va? Hanna. Det är bara Hanna. Här är toaletten. Här är köket. Dörra och Liam. Övervåningen. TV. Här kan man se banan gå på kylskåpet. Här bor... Hallå! Öppna den då. Hej, William Hagman. Hello. Vill du att ni har det här? Ja, det är, vi har det bra här. Men vad roligt är det? Välkommen. Hej. Köket. Ska vi gå och se vad vi har där uppe. Kolla här då, Emil Stadin. Välkommen Emil. Tackar. Varsågod. Ska vi se här uppe, vilka som lever här. Här bor mammorna. Nej, de bor inte, men de är här. Här bor tjejerna, två bästrum. Nej, där bor Trule. Nej. Här bor stortjejerna. Vad heter ni då? Tilda. Elsa. Sara. Vad kul med stortjejerna. Lycka till. Och här bor smågrabbarna. Och här bor smågrabbarna också. Åh, oh, vilket rum de var här då. Lyxrum deluxe. Ja, det är fint här i Årsta. Här bor också någon. Kanske. Grabbar, kom upp då. Kom upp. Här kommer de, Mr. Hampus. Hugo. Svante här då. Här kommer han springa. Så hör vi det, Ture. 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 Ture, kom. Här är Emil. Är du dum? Kolla här, här kommer han då. Hej Ture. Ja, nu ser vad bra vi har det. Eller hur Hampus? Ja. Det ska vara kul. Hörs då, hej. Här kommer Viktor också. Åh, den där kör du upp med klubben. Ja, bop, bop, bop. Vad är det? Välkommen. Välkommen. Tackar. Igen. Ture, välkommen. Och så har vi William Hagman. Välkommen. Nu kör vi. Hej.